När gravarna är öppna, när klockorna stannat, när inget längre är som det har varit. När sinneshusen öppnas och de sjuka har släppts fria, känner jag hur rädslan tittar fram. Jag minns så väl den första gången jag hörde hennes namn. Det var på tredje våningen i huset. Jag tittade ut genom fönstret, något försvann. Jag minns en skräckfilm från i förr, randiga damen. Hon gick med huvudet högt i korridoren, randiga taket. Jag minns hennes rädsla, jag minns hennes hår, jag minns hennes ångestskratt i randiga spår. Randiga damen. Och barnen gick i lekparken och kvinnan hasade fram. Hon var helt näck och med en död katt i sin famn. Stick härifrån, skrek en mamma till barnet började gråta. Han var skallig, lång, blek och arrogant. En gummihand stack ut från fönstret och skar sig randigt röd. Man fasade i byn att denna kvinna skulle leda till någons död. Jag minns den skräckfilmen från förr, randiga damen. Hon gick med huvudet högt i korridoren, randiga taket. Jag såg hennes ångest, jag såg hennes språk. Jag minns hennes ångestord i randiga spår. Randiga damen. Hon andas med sitt sinne, hon målar med sitt blod. Man hörde ifrån byns folk, psykiatrin, ta till mod. Jag minns en skräckfilm från